Slutrapportering i Erasmus Plus. För att slutrapportera ert projekt inom Erasmus Plus ska ni använda ett online-verktyg som heter Mobility Tool. När ert projekt blivit godkänt och ni har undertecknat och skickat in avtalet till Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor gör vi ert projekt tillgängligt i Mobility Tool. Projektets kontaktperson får då ett e-postmeddelande om detta. För att kunna logga in måste din e-postadress vara kopplad till ett användarkonto, EKAS-konto, vilket du enkelt kan skapa om du inte har det. Välj alltid external när du ska logga in. Ser du att det står något annat, klicka på byt domän och välj external. När du loggat in i Mobility Tool ser det ut så här. Klicka på ditt projekt. Då är du under fliken Project Details. Här kan du se grundinformation om projektet. Vi kommer att gå igenom alla flikar för att visa hur ni rapporterar deltagare, budget och innehållet i projektet. Först tittar vi på att rapportera deltagare. Gå till Mobilities och klicka på List Mobilities. Under Mobilities fyller du i all information som har med deltagarna och budgeten att göra. Här ska du registrera samtliga personer som är med i projektet, inklusive deltagare, ledare, eventuella experter och medföljande personer. Den här informationen blir automatiskt grund för er budgetrapportering. Du kan registrera deltagarna genom att fylla i deras uppgifter en i taget. Då gör man så här. Klicka på plus. Först ska du välja Activity Number eller aktivitetsnummer. Aktivitet syftar på till exempel ett ungdomsutbyte eller europeisk volontärtjänst. Tänk på att ange ett och samma aktivitetsnummer, Activity Number, för alla deltagare inom en aktivitet. Till exempel ett och samma ungdomsutbyte. Har ni bara genomfört en aktivitet så ska alla deltagare ha aktivitetsnummer A1. Har ni gjort till exempel ytterligare ett ungdomsutbyte inom projektet så ska dessa deltagare ha aktivitetsnummer A2 och så vidare. Under Activity Type ska du välja om det är ett ungdomsutbyte eller en volontärtjänst och så vidare. Kolla er ansökan om ni har det som kallas partnerländer i projektet. I så fall ska alla Activity Type för alla deltagare i hela projektet vara Partner Countries. Hoppa över Participant ID. Skriv in förnamn, efternamn och mailadress. Om personen inte har en mailadress kan du till exempel fylla i den sändande organisationens mail eller gruppledarens. Välj kön, fyll i födelsedatum och välj nationalitet. Klicka i om deltagaren har särskilda behov, är en gruppledare eller något annat. Välj sändande organisation och mottagande organisation så fylls sändande och mottagande land och stad i automatiskt. Här ska du fylla i resdatum och resavstånd. Resdatumen måste stämma med antalet dagar ni fick beviljat för projektet. Om du är osäker på hur många dagar ni fick bidrag för eller vilket distance band, resavstånd, ni angett, dubbelkolla gärna i bidragsbeslutet. Om ni fått särskilt stöd för deltagaren måste du fylla i det här. Alla andra budgetfält, inklusive antal dagar, fylls i automatiskt när du trycker på Calculate. Innan du gör det måste du dock ha fyllt i vilket språk ni använt i projektet. Om ni har använt YouthPass för att utvärdera deltagarnas lärande
ska du fylla i det under Certification Type. Som du märker är det här ganska mycket information att fylla i för varje deltagare. Om du har väldigt många deltagare i ett projekt finns det ett annat sätt att importera deras uppgifter. Det gör du genom att använda en CSV-fil som ni sedan importerar alla deltagare ifrån på en gång. Det är en sorts fil man jobbar med i Excel. Om projektet har mer än 15 deltagare är det mycket tidsbesparande att använda importfunktionen. Se till att du manuellt har lagt in minst en deltagare från varje organisation samt en ledare, om det är relevant, innan du börjar med detta. Gå till Mobilities i menyn. Klicka på Import, Export och sedan på Export. Då får du en Excel-fil med informationen från de deltagare du redan lagt in, organiserad i kolumner som du kan använda som grund för att fylla i informationen för alla deltagare. Så här kan det se ut. Det finns en detaljerad instruktion för hur man jobbar med en sån här fil på MUCFs hemsida. Instruktionen finns på sidan 43-59. Där finns också utförlig information om felsökning. Vi rekommenderar verkligen att använda den här instruktionen så att alla detaljer blir rätt från början. När du är klar med filen importerar du tillbaka den genom knappen Import. När du har fyllt i alla fakta under fliken Mobilities är beloppet på det bidrag ni har rätt att få uträknat på fliken Budget. Längst upp kan du se hur mycket ni fick beviljat i ansökan och hur mycket det slutgiltiga beloppet blir baserat på det du har rapporterat i Mobility Tool. Om det inte verkar stämma med vad du förväntar dig, gå tillbaka till Mobilities och gör eventuella korrigeringar där. Till exempel kan det handla om att du inte fyllt i bidraget för särskilda kostnader som ska fyllas i per deltagare. När du har registrerat alla deltagare och projektet är slut är det dags att skapa själva slutrapporten. På fliken Reports klickar du på knappen Generate Beneficiary Report. Då skapas ett online-formulär där du ska besvara ett antal frågor om hur ni har genomfört projektet. Först kommer flera fält som inte går att fylla i. Sen kommer fältet för sammanfattning av projektet. Det innehåller redan sammanfattningen ni skrev i ansökan. Uppdatera den så den stämmer med hur projektet slutligen blev. Det är viktigt att ni fortsätter skriva på engelska eftersom den här sammanfattningen kommer att publiceras i en europeisk databas. Resten av slutrapporten kan vara på svenska. Det går bra att spara ett utkast och fortsätta senare. Ni måste fylla i alla obligatoriska textrutor innan ni kan skicka in slutrapporten. Innan ni gör det, glöm inte att ladda upp era obligatoriska bilagor under Annexes. Under rubriken Annexes ska du bifoga följande filer. Signerad deltagarlista med namn, födelsedatum och e-postadresser. Aktivitetsschema för varje aktivitet. Och eventuella inskannade kvitton eller intyg för kostnader under budgetposterna Individual Support, Special Needs Support och Exceptional Costs. Alla andra budgetposter är baserade på schablonbelopp och de behöver ni inte styrka med kvitton i slutrapporten. Men kom ihåg att ni måste spara underlag för alla projektets kostnader, även de ni inte skickat in, för en eventuell framtida stickprovskontroll eller revision. När det är klart, tryck på knappen Start Submission Process. Här behöver du ladda ner Declaration of Honor som du ska fylla i, signera och bifoga. Tryck därefter på Next Step.
Fortsätt att trycka på Next Step eller Accept tills du kommer till checklistan. Kolla att allt är gjort och markera det som Done. Klicka på Next Step och klicka sedan på knappen Submit Beneficiary Report. När du trycker på den skickas slutrapporten in till Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Ingenting behöver skickas per post. Lycka till!